Jag är lite nervös. Men vadå? Du är realist. Ja. Så jag vinner ju. Ja, ja, ja. Det här är... Jag har sagt att inte mer än 9 ronder har jag sagt. 9 ronder, det är väl vad han klarar ungefär. Ja. Ja, nej. Nu har man på sig sina skor. Har man, spännande. Nu har jag tränat för den här matchen då i... Bra lång tid. Och ser några slag mot kameran. Jag blev så nervös, jag svullnar här. Jag snäcker ringen där. Eller, kan någon kolla här? Andra ronden.